Tobaksskatten på snus kommer att sänkas med 20%. Sverigedemokraterna har drivit på den reformen. Skatten på arbete för låg- och mellaninkomsttagare och för pensionärer kommer också att sänkas. Bra! Trevligt med sänkt skatt. Tycker de flesta i alla fall. Men inte socialdemokraten Göran Greider. På Twitter skriver Greider, citat, Sverige är underbeskattat. Skatternas andel av BNP bör öka. Varje krona som går förlorad i en skattesänkning är en stöld från det gemensamma. Slutcitat. Så varje skattekrona som du nu inte behöver betala av din lön eller för ditt snus är alltså en stöld som du begår från den som egentligen äger dina pengar. Greider utvecklar sitt resonemang i en ledare i Dala-Demokraten den 5 september. Och det är faktiskt så att när skattetrycket var som högst i Sverige 1990, då låg det på 49,8% av BNP. Sedan dess har det minskat till 41,4% 2022, enligt uppgifter som man kan hitta på sajten Ekonomifakta. Men genomsnittet i de industrialiserade OECD-länderna, det ligger enligt Ekonomifakta på cirka 34%. 41% i Sverige, 34% i genomsnitt i industrialiserade länder. Betydligt lägre alltså i andra länder oftast. Ändå är det våra skattesänkningar som enligt Greider har försämrat jämlikheten, utarmat välfärden och dessutom gett luft under vingarna åt den så kallade högerpopulismen. Det vill säga Sverigedemokraterna. Det är skattesänkningarna som gör att du eller någon i din närhet röstar SD. Om det nu är så att Göran Greider identifierar sig med svensk arbetarklass kan jag bara konstatera att hans resonemang är en skam för svensk arbetarklass. Eller åtminstone en skam för honom själv. Inte ett ord i artikeln om de prioriteringar som skulle kunna göras när det gäller våra offentliga utgifter. Inte ett ord om den kostsamma invandring som den svenska överheten har bjudit sina skattebetalare på. Inte ett erkännande av det här problemet att höga skatter också hämmar ekonomin och gör alla fattigare. Inte ett ord om att vi ser ungefär samma ekonomiska problem just nu även i länder där skattetrycket inte har minskat på samma sätt som i Sverige. Det enda problem som adresseras är att svenskarna stjäl mer av statens pengar genom att betala mindre i skatt. Jag har lite information till Göran Greider. Så här är det, förstår du Göran. Vanliga arbetare kan också vilja behålla en större del av sin inkomst. Vanliga arbetare och deras familjer och vanliga pensionärer eller människor som är sjukskrivna, de kan också oroa sig för massinvandring, gängkriminalitet och islamism och därför rösta Sverigedemokraterna. Vanliga arbetare kan också vara ovilliga att med sina skattemedel finansiera en vänsterpräglad överhet som talar om för dem att de är kvinnohatande rasister när de bara vill leva ungefär som de alltid har gjort. Vad Greider gör, det är naturligtvis att han sviker och förråder svenska arbetare. Med hans politik blir Sverige ett fattigare och farligare land. Och det får alla lida för. Med hans politik får svensk arbetarklass betala för den intellektuella medelklassens orealistiska samhällsprojekt. Den här vänstereliten som finns på kultursidor och på aktivistorganisationer, den är inte representativ för svenska arbetare. Den företräder ju framförallt sig själv
och sina egna idéer och intressen. Vi kan ju höja momsen på böcker och på kultur igen, så får vi se hur roligt de tycker det är att betala skatt. Det är lätt att förstå att allt fler av LOs medlemmar, framförallt de manliga medlemmarna, idag röstar på Sverigedemokraterna. Och det är ingen slump att det idag, 2023, är Sverigedemokraterna som verkar för att sänka skatten på arbete och på snus. Arbetande svenskar ska inte behöva bidrag för att ha råd att snusa.